Hej allihopa! Jag vet att det var ett tag sedan jag gjorde en vlogg eller ett inlägg. Så att jag tänkte passa på nu när jag plattar håret för att jag ska till min farfar som fyller år. Jag tänkte mest göra en liten sån här update eftersom det var, som jag sa, ett bra tag sedan. Vad har hänt sen sist? Jo, det senaste jag sa var ju att jag började jobba. Jag skulle börja jobba 25%. Det gjorde jag precis innan jul. Jobbade måndag, tisdag, onsdag innan julafton. Jag hade världens panikångestattack på morgonen. På måndag morgonen då innan min första dag. Jag tog mig i alla fall till jobb, satt i bilen innan jag gick in. 10 minuter och försökte lugna ner mig. Men när jag väl kom in så var allting jättebra. Alltså det kändes skönt. Fortfarande väldigt nervöst och hjärtat klappade i 100. För att det var så mycket intryck och tankar och känslor. Och om jag liksom skulle klara det. Även om det bara är 2 timmar. Så känns det som en hel dag. Det funkar bra i alla fall. Jag däckade som en riktig potatis när jag väl kom hem och var helt slut. Men jag kämpade på de 3 dagarna, men sen gick det liksom inte längre. Alltså jag bara kände att det blev värre och värre, jag kände mig inte redo. Jag kände att jag inte har verktygen till att klara det. Och fick mer panik och jag fick liksom svårt att sova på natten och sov jag så mådde jag riktigt dåligt på morgonen för att jag sovit oroligt liksom. Alltså oroligt så att jag har sovit men jag har inte sovit bra. Jag har liksom inte sovit ut. Så att ja, det blev inte så mycket mer. Så just nu så har jag varit i kontakt med min läkare igen. Och så hade hon ingen tid såklart, så nu på tisdag ska jag prata med henne och hoppas att vi kan komma fram till något bra. Hoppas jag. Jag har även pratat med min chef som är väldigt, väldigt förstående. Jag är sjukt tacksam för henne. Hon vill ju verkligen att jag ska komma tillbaka och jobba. Men att det ska gå så bra som möjligt både för mig och för liksom verksamheten. Och det har jag full förståelse för. För som det är nu, så om jag vaknar och har sovit skit eller har en dålig dag eller vad det är, så kan jag liksom egentligen inte bara skita i och gå till jobbet, för då har de kanske inte personal alltså som täcker. Så att vi diskuterade lite om jag skulle arbetsträna. Alltså börja arbetsträna på jobb istället. Men så jag har även pratat med Försäkringskassan. Och hon höll ju med mig där om att det verkar ju det bästa liksom. Men det måste gå ifrån läkaren. Så att jag får se på tisdag vad min läkare säger. Jag är sjukt nervös i alla fall.